Det är ganska många som frågar vilket serum ska jag använda i MPK och hur ska jag använda dem och det ena med det fjärde. Det finns två stycken som är serum slash oljor och det är för att de är väldigt djupgående. De är fina i molekylstorlekarna så att de går ner som ett serum, verkar bra som ett serum men är en olja då. Och det är ju då Precious Oil, som är en väldigt neutral och snäll för vilken hud som helst som bygger upp med fina oljor. Och sen så har vi Gold Magician Firming Oil som man nu kan få som present när man handlar för 13,99 från märket. Precis, och den innehåller ju även lite karoten så att man får en liten gyllene lyster utav den. Ja, men den precis. Är den är jättefin och den jobbar mot att mjuka upp spänst och elasticitet och fina linjer i ansiktet. Den skyddar mot hävljus, alltså sånt som du får från skärmar och mobiler och sånt. Mm. Så den är bra på många sätt. Det är de två oljorna som också benämns som serum. De kan man använda under sin ansiktskräm. Oljorna kan man med fördel ta lite grann efter man har sminkat sig. Man vill ha lite extra lyster någonstans. Mm. Lite glow. Ja. Ja. Men sen har vi tre stycken lite mer regelrätta serum. Ja, och ett serum som alla ska ha det är ju Hydra Miracle Serum. Som är ett fuktserum. Mm. Det är till för fukt. Jättebra för alla skulle jag säga. Mm. Och här har du både de lite större molekylerna i och de ännu mindre molekylerna. Mm. Så det går ju i olika lager av huden. Sen så innehåller den också en ingrediens som heter tamarind. Som gör, på sikt så jobbar den, för hyaluronet det verkar ju direkt. Mm. Så från där du lägger det så tillför det fukt. Mm. Men de här fuktbindande egenskaperna som de har, den bygger tamarinden upp på sikt. Så att man jobbar både nu och sen. Mm. Det gillar jag. Så det är ett riktigt, riktigt bra fuktserum. Och den kan man använda under oljan. Ja, eller under kräm. Eller under kräm. Eller under båda. Ja. Men inte ensam. Nej, precis. Man kan också, förlåt. Tillföra lite fett skulle jag säga. Tillföra lite fett. Ja, man får tillföra lite fett också för det här är fukt. Fukt och fett är jättebra och Mette tipsade när vi hade lunchliven om att man mixar det med Calm & Cocoon Cream. Så får man en riktig härlig skön känsla på huden. Mm, bra idé. Två serum till. Ska jag? Du och jag. Ja, jag kan börja så fyller vi varandra. Pearl-serumet, det har ett ännu längre finare namn. Men Gentle PHA-serum. Gentle PHA-pearl-serum. Mm. Den jobbar med att jämna ut hudtonen i hyn. Mm. Så att om man känner att man får lite pigmenteringar. Jag har lätt för att få lite pigmenteringar som hänger kvar. Och det är ju, kan ju vara solen sen 80-talet till och med faktiskt. Som bygger upp våra pigmenteringar. Och det hjälper den här till att jämna ut hudtonen. Och leker pigmentering. Ja, även hela hudtonen. Och jobbar ju fantastiskt bra med laktobionsyra i den. Precis. Mm. Så att, från lakris. Lakrisrot. Mm. Mm. Så att det här är ett jättebra serum för den som känner att man vill jobba lite med att jämna ut sin hudton. Mm. Framförallt. Och lysten. Lysten för alla. Det här är ju också ett Beauty Age serum så att vi jobbar för en mogen hud väldigt fint. Mm. För att få en sån här fin fräschör. Sen så har vi Ruby Passion Lifting Serum. Det här är, det är en vit produkt. Alltså den ser ut som en väldigt tunn kräm. Den här tar man under sin ansiktskräm. Den här jobbar just med att lyfta huden. Mm. Så det är det där. Inga knivar och inga konstigheter. Utan nej. Här jobbar vi med naturens råvaror. Och här har vi också niacinamid som är en väldigt intressant ingrediens i hudvård. Som är en B-vitamin som vi har tillsätter huden för att stärka kärlen, minska grovporighet. Alltså huden blir väldigt, väldigt fin. Mm. Och har du lite ytliga kärl så jobbar den med att stärka upp det då. Så att precis när man börjar med den så kan det blossa lite. Mm. Men man kan till och med känna att man blir lite varm. Ja, kanske. Precis. Mm. Men det lägger sig väldigt snabbt, 5-10 minuter. Mm. Och sen när man jobbar med den här regelbundet så tränar man upp sina kärl. Och det innehåller ju niacinamid. Det finns ju även i Hydro Lagoon Overnight-masken. Ja, just det. Så är man lite känslig så ta inte bägge de två samtidigt det första. Nej, utan att man vänjer huden lite först då. Så gjorde jag på Leif. Ja. oj, nu är jag alldeles röd här. Vad blir det här? Och då, så är det. Ja, han stackar på att prova på det mesta. Han fick börja med den ena då. Ja, och nu handlar för 13,99 från MPK så får du
den här gold firming oil. Ja, medicinal. Oljan får man på köpet. Den är värd 869, så det är ett jättebra. Jättebra.